Hej Lotta! Hej Lennart! Allt bra? Ja, det är jättebra. Ja, vi tänkte vi skulle ha lite samtal här du och jag idag. Och prata lite sådär. Det vi tänker är att vi vill prata lite om det här och försöka. Vi ska prata positivt, men ibland kanske det blir vissa negativa saker för att kunna komma till det positiva, så tänker jag. Har du lust att, alltså det är ju upp till dig vad du vill berätta, för du är ny på YouTube, men du har funnits på 6 månader ungefär va? Ja, inte ens 6 månader. Jag är väldigt ny. Nej, har du fått en raketkarriär där man tänker på tittare och prenumerationer och sådär, så att det är ju väldigt uppskattat att du gör, så jag tänker. Verkligen. Ja, och det gör mig så lycklig. För när jag startade YouTube-kanalen så utgick jag ju från vem jag är och vad jag vill se. Inte vad jag tror att någon annan vill se. Det är bra där. Ja. Och jag gör det på mitt sätt och jag är jag. Och det jag presenterar är ju det som har gjort att jag är jag. Och det som jag är intresserad av. Och allting vet jag ju inte någonting om. Utan ibland så har jag ingen aning om det ämnet vi ska prata om. Ofta så vill jag inte heller veta för mycket om det innan. För jag vill ha det autentiska. För många gånger så får jag veta saker som gör att jag häpnar. Och jag vill ju inte låtsas bara, åh, det visste jag inte om. Utan det blir det bara, va? Den. Utan jag är jag. Så ett vanligt samtal helt enkelt. Och där jag är nyfiken och undrar saker. Och ibland så vet jag vissa saker. Och då är jag ärlig med det. Att, det här vet jag om. Eller så här känner jag. Eller så här tycker jag. Eller så upplever jag. Så med andra ord så är du väl själv helt enkelt. Jag är väldigt mycket med själv. Ja, och väldigt rak kommunikativt människa, det har jag ju märkt också då, vilket är jättebra. För det är så jag tycker också att folk ska börja bli lite mer, inte gå där och tänka så här och så säg som det är istället. Va? Om alla människor börjar bli mer och mer ärliga mot varandra så blir det inga missförståelser eller missuppfattningar. Nej, det handlar ju om hur man säger det. Självklart. Så att Ja. att säga, det är ju otroligt viktigt för mig att säga som jag tycker. Och sen har jag ett ansvar för hur jag säger det. Och framförallt att det jag säger är ju min egen sanning. Jag säger inte alla, ja, det här, så här är det, ni ska tro på det här. Utan det är så här jag tycker, jag upplever så här känner jag och det här har jag lärt mig och det här har jag förstått. Jag bara säger också att den här inspelningen som vi gör nu här då, så har vi redan sedan tidigare bestämt att vi för ett samtal. Och så sitter vi och tjötar lite kanske, kan en del tycka då, va? Men att vi vill ändå så ha den här normala dialogen. Vi har inget sån här tillspejsat eller att det ska gå på ett visst sätt, utan vi kör bara så blir det som det blir helt enkelt, det naturliga. Vi är som vanliga människor helt enkelt, som alla andra. Ja, det är Ja. vi verkligen. Ja. Jag Ja. tänkte bara lite så här, som sagt, det var ett halvår sedan då du började med det här med YouTube och jag fick inte upp den första avsnittet du har gjort, utan det var när algoritmerna på YouTube då tyckte att ja, men nu ska vi promota Lotta här och så då var det med Lars Bern där. Vilket var fantastiskt bra, jättebra serie du har gjort där och han är ju så otroligt duktig också, det vill säga också med Lars Bern där. Ja, tack. Jo, Och han är fantastisk. ja, han är det verkligen och han gör det också med liksom det här kärlek till andra, han vill upplysa, han har ju själv suttit och grottat ner sig med allt det här som har hänt, så det rekommenderar ni tittar på då om ni inte har sett det än då. Och då blir det också att jag i alla fall då, jag gick ju tillbaka och tittade på vad du gjort tidigare. Jag började prenumerera på det givetvis då, din kanal och så, va? Men jag gick tillbaka och tittade lite på tidigare vad du gjort då, innan det här med Lars Berntzon som small till på YouTube, om du tycker så. Det är ju fantastiskt då liksom. Och de första avsnitten, då berättade du lite om dig själv och sådär. Så jag känner att vi vill inte gå så djupgående in Nej. på det heller. Alltså, så utan, men vad tänker så här att, har du lust att berätta kanske lite grann sådär? Jag ställer den här frågan istället då, om jag nu får så här. Hur kommer det sig att du bestämde dig för att gå ut på YouTube? Så kan vi vända på det. Ja, nej, men det är en intressant fråga. Det var, ja, det här med tid nu då, och det pratar jag mycket om, att jag har jättesvårt för tid. Jag vet före och efter, och nu naturligtvis. Men det måste jag vara, jag tror att det är ungefär ett år sedan
Så i meditation så fick jag till mig att jag skulle starta en YouTube-kanal. Men sen behövde den känslan landa i mig och jag tänkte inte så mycket på det, men att jag skriver ju upp det mesta som jag får till mig eftersom jag tycker om att skriva. Och då så gick det väl kanske, ja, nästan, ja, det gick några månader, så enkelt att säga, så att nästan kanske ett halvår. Och då ramlade allting på plats och kände, men nu startar jag. Och då funderade jag lite på vad jag skulle för approach och vad jag skulle ha med och sådär. Och då, det jag visste på en gång, det var att jag skulle ha med det här programmet då jag är hos Björn Dora, Lundberg Dora. Och det är ju faktiskt inte ens ett år sedan som vi spelade in det. Och det känns jättekonstigt, för det känns som det har gått ett helt liv sedan dess. Och då bestämde jag för att jag skulle ha med det avsnittet som jag då delade upp i två delar. För att jag tycker att det beskriver väldigt väl vem jag är och vem jag varit och min resa och hur jag tänker. Och då blev jag faktiskt varnad för att ha med det. För det där kan jag ju inte ha med. Och då kände jag på den känslan och sa, men det är inte sant. Det här är jätteviktigt att det här får komma med för att man förstår. Och jag behöver vara ärlig med vem jag är. Och det var faktiskt så att när Björn då vill ha med mig i sin kanal. Så min känsla var att få berätta öppet om allt det här. Det var som att komma ur garderoben. För jag hade gått och varit nya Lotta som jag då blev. Men inte berättat hur och varför och min process. Så att det är så skönt att jag verkligen helt och fullt ut får vara jag idag. Och då så byggde det på att jag insåg att men vad är det som har gjort att jag är den jag är idag? Och då vill jag presentera de här ämnen jag är intresserad av. En del som jag vet saker om, en del jag inte har en aning men är nyfiken på och vill lära mig mer om. Så därför så utgick jag från det som har gjort att jag är jag och det jag tycker är intressant och det jag själv hade velat se. Jag tänkte på lite där, jag försökte avbryta kanske där, men jag tänkte på det också att det verkar så lite också när man kollar på alla dina klipp du har gjort och så här och intervjuer och samtal och så här att det märks genuint att det du lägger ut är sånt att du själv är nyfiken på den personen eller det ämnet och så vidare. Och det märks på dig också då, va? Så att du blir väldigt glad för att just hålla den här genuina känslan, man har inget tillgjort då, va? För vi tänkte vi ska komma in på lite senare här också, det här med att försöka vara lite mer kreativ och positiv och så i allt elände som är nu då, va? Jag tänkte det är ändå så skönt att höra lite grunden till att du hamnade här som du har gjort nu då. Du har sagt du har ett år bara och jag såg på dina YouTube-klipp där du la ut det för 6 månader sedan och så har det varit en raketkarriär då, karriär får säga då, så. Vilket jätteroligt. Så att, och du har gjort ett fantastiskt arbete. Så det, jag menar, du måste ju, ja, jag förstår ju det att du har haft jobb här innan nu, men du har lagt ner det nu, utan nu satsar du på Ja, YouTube då. precis. Jag har ju då kombinerat mitt eget YouTube-arbete med att dels då klippa modiga människors videor. Sen, vad kan det vara? Ja, nu är det där med tid igen. Augusti, september någonting. Och sen då ha ett riktigt jobb. Och jag kände att jag orkar inte. Jag jobbar dygnet runt. Och jag kände att mitt hjärta ligger i mitt mission att göra YouTube-videor där jag förmedlar hur jag känner att man kan bli friskare och lyckligare. Så att jag sa det att jag slutar. Så att jag slutade för nästan en vecka sedan med mitt andra jobb som säger då. Så att nu är det YouTube 100%. Och du är helt trygg med detta också, antar jag. Jättetrygg. Jag är så lycklig. Jag är så lycklig. För att jag kände att jag till slut kunde jag inte göra någon riktigt till 100% fast jag ändå är. Jag är ju en allt eller inget person. Men det slet så fruktansvärt på mig. Till slut då visste jag inte, för att när jag var på det andra jobbet så var jag inte hemma så jag fick resa iväg och bo borta. Och till slut visste jag inte var jag vaknade någonstans. Jag visste inte var jag var, jag visste inte vilka dagar det var. Och sen då körde jag på i samma och jag kände att det här blir inte bra för mig.
Och då fick jag gå in i mitt hjärta och känna efter vad jag vill göra. Och då kände jag att jag känner att jag blir lycklig och ler av tanken att göra YouTube. Och jag får ju fantastiskt mycket kärlek på YouTube. Enormt mycket. Och det gör mig så glad att man tycker om det jag gör. Jo, men det är ju bekräftelse också, för det behöver man ha också. Även om man kanske innerst inne vet så, alltså du vet, man får den kärleken och så det gör att man är på rätt väg eller och så vidare, va. Så att, och det kan jag hålla med om där också. Jag är ju ganska nystartad själv här nu på både Swebtube och YouTube och sådär. Men jag har bara hållit på i några månader och i början så... Jag visste inte vad jag ville liksom fokusera på, men du vet hur det är, ibland kan det vara svårt att hitta den här balansen då, va, vilket som har kommit in till nu. Liksom, och nu har jag hittat liksom, det här spåret ska vi köra på. Du gör ju detta också då, det är ju inte av ego, jag vill bara tillägga också, utan du gör ju så här för att du vill dela med dig och du vill hjälpa andra om inte annat. Och det här hjälpa andra kan ju låta fel att man sätter sig över någon, va, men... Vi pratade ju här lite innan också då, så att jag vet ju det här att du gör ju inte så här för att du ska förmana någon annan, utan du bara berättar din version. Ja. Och känner man att man resonerar med det, så då har man naturligtvis sin egen valmöjlighet att göra det. Utan jag vill introducera det och berätta hur jag känner inför det och vad det är, och sen får man då söka sig vidare. Men att det är svårt att veta vad man ska välja om man inte vet att någonting finns. Nej, det har du helt rätt i faktiskt. Mm. Ja. Jag tänkte vi skulle prata lite här också då, som jag sa innan här också, att så som jag uppfattar det, jag är ärlig och rak, alltså jag är väldigt sådär, och det vet mina kollegor också då som har alternativa alltså kanaler då, att jag får ju mycket inbjudningar som ska vara med på olika sådana här, men bara sitta och mala liksom politik eller mala om hur illa det är i världen. Jag känner att det ger liksom inte någonting, för att alla vet det redan. Jag vill hellre hitta lösningar, jag vill hellre liksom höja saker och ting som är positivt. Och det jag känner liksom att det här positiva och negativa då, i alla fall om man kan få till en balans då. Så just nu känner jag bara att det är det negativa som tar överhand då, va? Ja, det är bra. Nej, det är inte bra, precis. Så jag tänker så här också, att kom in på det, hur ska vi göra då? Liksom, jag tänker så här att det jobbet som du gör här med din YouTube-kanal här, du höjer ju samtidigt, va? Det är kunskap, information, även personporträtt, lite grann kan man säga. Där andra kommer att ta sig och resonera runt sitt sätt att tänka och att de hjälper andra och så vidare. Va? Jag tänker så här hela tiden att, men hur ska vi göra då, förutom ditt arbete här exempel, eller mitt arbete jag gör då? Tror du att vägen är så här att vi ska försöka hela tiden att bara komma ut med... Alltså, att folk själva måste ju ta sitt egna initiativ. Alltså, de måste själva inifrån komma fram till saker och ting. Och jag tänker så här att i vårt arbete och även andras arbete, det är inte bara vi utan det är massa människor runt om i världen här, även i Sverige då givetvis då, att vi måste försöka att komma med kanske det positiva, höja varandra, få folk att börja må bra, som du sa tidigare här, vi pratade offline här också, glädje då givetvis, va? Alltså leva nu, och jag brukar ju ha det mantrat nämligen, så att det är just nu vi lever, det är nu vi ska ha det bra. Inte sen, eller vi ska planera. Alltså planera kan man göra ändå, men det är nu det ska vara bra. Det är nu man ska känna den harmonin då. Mm. Och jag känner så här att det här negativa då som finns i samhället, liksom att det har ju tagit överhand. Det spelar ingen roll om man tittar på de som fortfarande gör det och kollar på Aftonbladets rubriker eller sitter och kollar på SVTs nyheter på kvällarna, va? Eller kollar på även på alternativkanaler och alltså hemsidor som bara har såna här rubriker, för att alla liksom håller på det här skrämma, rädsla, allting är skit, allting är elände, va? Alltså det är inte bra att bli matad av det varenda dag. Nej, men där har vi ett val. Vi har ju ett val. Ja, då tänker jag så här, hur har du gjort då för brytare exempel? Så kan jag berätta min version sen då, eller hur jag har gjort. Jag får ju ofta frågan då när folk pratar med mig och undrar, men hur ska jag göra för att komma vidare, hur ska jag lära mig de här sakerna, hur ska jag kunna få den här känslan? Och det är jättesvårt att svara på, men
det ändå landar i det att sluta titta på mainstream media. Det är någonstans, börja där. För mig är det en uppenbar hjärntvätt och en kontroll. Och precis som du var inne på, att det är för att skrämma oss. Det är för att tala om hur värdelösa vi är, hur hopplöst allting är, hur hemskt allting är. Och jag brukar prata om det, och jag tror ändå mycket på det här med upprepning. För att vår hjärna fungerar så, att det vi hör ofta blir till slut en sanning. Jag brukar säga det, att hur många kan känna så här: wow, jag känner mig så upplyft efter att titta på nyheterna idag, och jag känner att det finns hopp, och nu känner jag liksom så här tillit, och jag känner glädje och allt det här. Är det någon som kan känna det efter ett nyhetsinslag? Nej. Jag Nej. tänkte bara tillägga det också, precis som du sa där med hjärntvätten också. Va? Det är ju exempel som där, nu har ju inte jag kollat på TV på jättemånga år, men jag misstänker att fortfarande finns samma reklam, nämligen emellan programmen eller till och med bryter i då, återupprepar samma sak. Det finns ju syfte till exempel att de gör så. För de vet att till slut så blir det liksom, det går Ja. in i huvudet, va? Ja, men det är det jag menar, Ja, upprepning. precis. Så det spelar ingen roll om det är reklam eller om det är liksom nyheter. För det är exakt samma, det funkar på samma sätt då, va? Vilket de här mainstream media vet då givetvis då, va? Men det är klart att de vet. Ja. Och vi får helt enkelt förstå det. Att det är klart att de vet. Det här är inte någonting de är omedvetna om. Och Nej. när vi inser det, då har vi ett ansvar mot oss själva. För att som jag sa, känner du inte upplyft och känner du hopp och du känner dig kreativ och känner att allting känns bra. För de här medierna fungerar ju också så att du går nästa och säger: ja, gud, hörde du vad som hände där och där? Och så förs det här vidare. Ja, men så. Och jag slutade, och det var också en jättestark ingivelse, och nu är det här med tiden igen då, men det måste ju varit våren 2019, tror jag det var. Då bara fick jag till mig: nej, jag ska sluta titta på TV och läsa nyheter. Och så fick jag det här väldigt starkt bekräftat senare, och jag har inte gjort det sedan dess. Och jag är väldigt tydlig med alla att jag vill inte höra någonting. Ja, men du måste ju hänga med. Så måste jag hänga med? Vad är det jag ska hänga med Ja. på? Behöver jag veta hur många som är sjuka någonstans, eller varför hemskt, eller bränder, eller varför måste jag veta det? Jag vet att jag får det jag behöver. Så att jag behöver inte titta på det, för det där, det skaver så oerhört för mig. Så att jag säger så här: stopp, jag vill inte ha någonting. Och då säger jag: men du, nej, jag måste inte det. Då får du gå och prata med någon annan. Och likadant att, jag menar, är det så att jag lyssnar på radio, vilket jag gör väldigt sällan, för det är mycket nyheter där, men då vrider jag ner. Jag är helt så här, och det är inte så att jag är världsfrånvänd och så här, och att det handlar inte om rädsla, utan jag förstår det här med programmering. Jag menar, jag förstår det här med ord. Ord har energi. Och i Ja, och men med att så är det ju. allt är energi, så att jag vet också hur påverkbara vi är. Jag väljer att vara i min egen bubbla, och det går ju bra för mig ändå. Ja, precis. Är det 3,5 år nu, som jag inte har tittat på nyheter? 2019, nej, tre, ja, du vet. Våren 2019, någonting sånt. Nej, jag ser ju lite också det med fokuseringen, liksom att visst, det är ju jättetragiskt som det är en översvämning i Indien, liksom, och 300 människor har dött då, va? Ja, men är det Men sant? vad gör det för oss, liksom? Alltså, Ja, jag och kan inte framförallt, är påverka. det sant det de Ja, säger? precis, det är det första där. Kan vi Sen göra någonting åt det? kan jag då personligen göra någonting åt det? Eller kan du göra någonting åt det, liksom? Och så ser man då liksom att de fokuserar inte på någonting, till exempel här i lokalt, då, utan det är ju helt den här skrämseln att komma till då, va? Så du är helt rätt där. Så inte Det bara handlar till. inte om att jag är en okänslig person som inte bryr mig. Nej. Men det är någonstans det att jag måste börja med mig själv. Ja, jag Och brukar ta säga så hand om här. mig så att jag mår bra. Jag brukar säga så här också, Lotta, att man kan inte ta hand om hela världen. Det går inte. Nej, Alltså det det, går inte. nej. Och sen tänkte jag också bara tillägga vad jag har tänkt på väldigt mycket också. Det är ju det här med sociala medier. Va? Alltså, du har ju idag en sån här mobiltelefon för att du är mer eller mindre tvungen att ha en sån faktiskt som ska ha bank-ID om du kan vara då, ska ni sköta dina affärer. Och jag märker väldigt mycket på människor runt omkring då, liksom som att de här aviseringarna, det plingar till. Va? Titta med en gång. Jag brukar kalla det för att det är ju napp, alltså napp för vuxna människor helt enkelt. Va? Och jag vet, del andra
vänner och sånt där som pratar om det. Ja, snart har vi ett chip i oss. Nej, varför behöver de inte? Vi har ju mobilen med oss som en app, va? Alltså, den är ju med. Och det är också så jag tänker på här att du ska hela tiden bli matad med saker och då gör det så här att du får aldrig tid till en reflektion eller analysera själv. Alltså bara sitta till exempel i soffan utan att stänga av tvn. Alltså, du har ju ofta soffa i vardagsrummet och tv där. Stäng av tvn, dra ur strömmen, stäng av den här mobilen, i alla fall några timmar. Börja träna på det liksom. Och det är sagt, det är ingen förmaning utan det är bara ett sätt för att koppla av och kanske lyssna på sina inre tankar, va? Och Lugna så. ner systemet. Ja, precis. Och Ja. varva ner och bli Ja. lite avstressad och så här. Så kan man göra lite så här. Och sen alla har ju sina sätt också. Det ska man inte underskatta. Det går att träna, till exempel, och får ur sig. Men oftast nu för tiden så misstänker att de som går och tränar, då har de ju liksom hörlurar och så är det något som påverkar dem. Men de har en tv där på väggen som skickar information då, va? Så att det, vad jag känner är så här att vi måste hitta tillbaka lite. Och det är också så här, alltså det här internetrörelsen med sociala medier och allting. Och mobiltelefoner, det har gått väldigt snabbt faktiskt också. Jag menar, det är ju typ början på 2000-talet då, så det är ju inte mer än 22-23 år som det blivit så här att varje person har en mobiltelefon eller har internet, va? Så det är ganska kort period med tanke på vilken informationsflöde som det har blivit nu. Jämfört med exempel då innan internet kom igång på riktigt då, va? Lite så jag tänker också att vi har inte hunnit anpassa oss heller efter ett verktyg. Förstår du vad jag menar? Att man. Och frågan är om vi ens behöver det. Jag tänkte på det när du sa det där, för att jag vet att det, när jag gick i gymnasiet så fick jag då läsa George Orwells 1984. Och då vet jag att då hade vi, jag tror att det var en lektion, vad kallar vi det för, typ datalektionen och sånt där hette det. En lektion varje termin. Och då pratade man mycket om det här, vi läste boken samtidigt och då kom jag ihåg att jag läste då att ja, men man ska kunna prata med varandra via datorer och beställa mat och kläder. Jag bara, va? Jag bara, nej. Nej men alltså då kommer ju folk inte ens gå ut, tänkte jag. Det där kommer aldrig att hända. Och det är så intressant att ha varit med den här perioden från att då i mitt fall då som bor i Stockholm, när man hade bestämde träff med någon så stod man på Åhléns City och vänta på någon och då fick man stå och vänta tills den kom. Till den här perioden där vi helt är nåbara. Så att jag tycker att det är jätteroligt att få vara med i den här processen. Så jag kan verkligen komma ihåg skillnaden. Och just det här att, som jag tänker på mina barn idag, de vet ju inte hur det är att inte ha en mobil. Nej, Ja, du är uppvuxen förr med det var det, precis. när någon ringde till en, då ringde de ju hem till en, till den fasta bakelittelefonen. Med en tråd som satt i väggen. Ja, Så man inte fick precis. något privatliv heller. Ja, idag har man ingen aning vad man är. Och det är så roligt också, jag kan säga det, att min mamma då, som jag har gått ut offentligt med, att min mamma är dement. Vi hörs nästan varje dag. Och så häromdagen så, jag tror att jag låg och sov då för att jag hade jobbat så mycket och hade kommit hem sent. Och så ringer hon, och då hade jag glömt att sätta på det här lägesstör ej, det är mitt ansvar att sätta på det, och det hade jag glömt det helt enkelt. Så hon ringde och så ringde jag upp, hej du ringde mig. Jaha, var du hemma? Då kom jag tillbaka där. Ja, nu var jag förvisso det, men jag hade kunnat vara var som helst någonstans. Ja. Nej, så att det är jätteintressant att se det här, men jag ser det att, och sen insåg man en dag att, men wow, vi är här nu, vi kan beställa saker och mat och prata med varandra på nätet. Men jag kommer ihåg den här tanken, nej, det där kommer aldrig att hända. Det gick inte att föreställa sig. Och så mycket är många saker idag. Vår hjärna kan inte ta in vissa saker. Att det kan vara på det här sättet förrän Nej. det blir uppenbart att vi gör det. Och där behöver vi pröva oss själva och testa det. Och nu har det varit svårt, som du sa, det har ju varit en enorm teknikstorm, om man säger så. Den utvecklingen har ju varit så snabb när man backar tillbaka. Men där kan ju man applicera på mycket som händer idag. Att vi kan inte ens förstå att det kan vara på vissa saker. Och där behöver vi vara väldigt ödmjuka inför det. Det vi inte vet någonting om kan vi inte heller säga nej till. Vi kan inte säga att det inte är så förrän vi Nej. vet. Och där behöver vi ta reda på det. Eller uppleva det. Ja. Men jag tror väl det vi pratar lite om här, hur kan man då göra för att bryta sin trend eller sådär.
Och då är vi tillbaka där vi pratade så här att jag tror att allting som jag upplever som att allting handlar ju om att alltså, varje person måste, eller individ då, inifrån sig själv, vilja skapa en förändring. Och då tror jag Absolut. så här att blir vi tillräckligt många då så blir ju den kraften stark. Och sen, jag tycker eller anser, eller jag vet ju inte till 100% att det är så, men jag upplever att det är så att är du positiv, att du försöker och hjälpa andra, så smittar det av sig. Det är en kraft som finns där, likaväl som den tydligen den kraften som finns där att, jag menar, är du negativ, tycker allting är elände, ja, vad är det som händer med dig? Du bara drabbas och att Ja, allting bara går åt helvete, va? ja. Och Men det det jag är menar, energier, det attraherar ju detsamma. Ja, så det är jag det. menar är ju law of attraction där liksom. Och jag personligen har ju använt den så. Visst, jag vet att det blir så kommersiellt där också, liksom det här att du ser på YouTube-kanaler som håller på och pratar om det för att du ska vinna på Lotto eller vad det kan vara. Va? Men det, liksom, det blir fel då, va? Men att det ordnar sig helt enkelt. Va? Alltså, du ser framför dig, du fokuserar, vad vill jag med mitt liv? Och ska du ha sådana här delmål då, du sätter upp och jobbar mot dem och du nästan känner så att ah, nu är det så att nu ska jag, ja, exempelvis bara, säg, bara hitta på någonting att jag vill flytta och bo i ett hus, exempel. Alltså det är ett delmål då, va? Och det kan ju vara hur stort som helst, hur ska jag få lån eller hur ska jag sådär. Men bestämma sig för att man redan är där. Alltså man är redan där att ja, nu bor jag i det här Attingera. huset. Ja, så kommer den resan dit gå så otroligt mycket snabbare. Och det är så jag har upplevt i alla fall när man har använt den kraften. Eller att det, alltså man får en slags, ja, det är svårt att förklara också, jag vet inte om jag har rätta orden där, men man måste bestämma sig nu. Hur vill jag ha mitt liv? Jag brukar tänka så att man känner i hjärtat. Att det här som vi pratar om, att vad gör mig lycklig och glad? Vad känner jag att jag blir så här, wow. När vi är där, då vet jag att vi gör rätt saker oavsett vad det är för någonting. Men det är ju lite det vi pratar om med law of attraction, alltså att man bestämmer sig lite också. Va? Jag menar, precis som du sa där, att liksom man tänker igenom, vad är det som gör mig glad? Vad är det som gör mig lycklig? Eller vad är det jag vill göra med mitt liv? Och så vidare. Va? Och bestämmer sig, ja men det är det jag vill göra, så gör man bara det. Så Ja, hamnar och man det där. kanske betyder inte att det aldrig kommer att göra om jag inte väljer att göra det nu, men just att allting har sin tid. Jag brukar ta upp ett exempel just om det här vi pratar om, så att folk, när de är nyfikna och vill förstå. Vi säger nu en sån enkel sak som att någon frågar så här, vill du gå på bio idag? Och jag känner så här, alltså jag vet inte om jag vill så här. När jag känner så, då vill inte jag göra det just nu. Det betyder inte att jag aldrig någonsin vill göra det, utan just Nej, nu vill jag precis. det. Skillnad mot att någon säger, vill du gå på bio då? Ja, men gud vilken bra idé, kom vi går. Och där behöver vi känna, vad känner vi, det första vi känner att vi vill göra. Och det behöver inte utesluta det någon annan gång som jag Nej. sa. Men just nu, och där behöver vi vara, vad vill jag göra just nu? Och jag tror väldigt starkt på att när vi gör det vi vill göra just nu, då är vi i vårt rätta flow. Att då liksom jobbar vi med energin. Precis som jag sa, att allting är energi för mig. Och jag förstår det, även om jag inte alltid kan förklara det. Men jag Nej. förstår det, jag har varit med om så mycket. Så att, jag förstår det. Och när jag backar bandet så kan jag se att när jag har följt den här känslan, så kan jag se att det har gett en pusselbit som kanske, inte kanske nästa dag, men kanske ett år senare, leder vidare till någonting annat. Ja, och Det går det enklare, mycket enklare ja, alltså. och det som leder någonting är ett år senare. Så ett år senare, när du tittar tillbaka, så förstår du sammanhanget. Ja, Jaha, det var därför. Förstår du vad jag ja. menar? Det är Ja, och också. därför behöver jag inte fundera så mycket varför jag ska göra någonting nu, utan jag Nej. vet att när jag gör det jag vill göra just nu, då kommer allting att bli som det ska. Ja, det Det är. kan inte alltid som jag vill, för det är en viss Nej, skillnad på det det. visar. Och Det kan det sen. bli som det ska. Ja, Och därför tänkte. försöker jag ha så lite förväntningar som möjligt på saker. Ja, men jag Utan tror det så här att. är väldigt öppen. Alltså bestämma sig för saker och ting och liksom försöka få det mindsetet att ja, men det är så här jag vill ha det. Och så går man efter det liksom, så får du till det. Och jag bara tänkte, vad tänker du på det här med, Lotta, det här med som jag brukar kalla för energitjuvar? Du kanske har folk omkring dig som du vet, bara suger åt dig, så du får aldrig den här ron, du får inte den här
Alltså, och så är du snäll kanske och ställer upp för den personen och så är det totalt egentligen meningslöst. Men du vet, det kan vara kanske någon släktskap eller någon syskon eller och så vidare. Hur resonerar du kring det då med sådana människor då? Ja, men jag har ju ett val. Det är ingen som kan ta någonting från mig om inte jag vill. Nej. Det gäller ju att ge. Så om jag känner, alltså så länge jag ger någonting för att jag verkligen vill, jag har ingen förväntan om att det ska vara någon payback-situation och att det här ska leda vidare på något sätt, utan att jag gör det här från hjärtat, att jag vill hjälpa någon, jag vill finnas för den här för att jag känner att jag har ett bidrag. Sen så spelar ingenting annat en roll, jag känner att ja, som jag sa, jag verkligen vill från hjärtat. Om jag har en förväntan att den här personen ska betala tillbaka eller finnas för mig eller någonting. För det är ju så här det fungerar, att det behöver inte vara den människan som kan. Vi säger nu, för att göra det enkelt, jag lånar ut 50 kronor. Det gör jag för att jag vill. För den här personen behöver det och jag känner att jag kan avvara de pengarna. Och det ska jag säga också, att man lånar ju inte ut mer pengar än man själv kan avvara. Man ska kunna räkna med att de pengarna inte kommer tillbaka. För att man behöver ta hand om sig själv först. Det är ungefär som att sätta på, i ett flygplan så kanske sätter man ju på sig syrgasmaskarna först på sig själv för att Precis. kunna hjälpa barnen på samma sätt. Så om jag känner att ah, jag vill låna ut de här 50 kronorna. Om jag förväntar mig att jag ska få tillbaka de här pengarna och inte får det, då kommer jag antagligen bli besviken eller så kommer relationen gå i stöpet. Istället så vet jag att jag gör det här för att jag vill, för att jag känner att jag blir glad av det. Så tänker inte jag mer på det, men det jag har sett är när jag gör det från rätt ställe, alltså på rätt ställe, inte tänker att jag ska göra rätt ställe, att jag gör det på riktigt rätt ställe, så får jag tillbaka det flera gånger om på ett annat sätt. Och det behöver inte vara i pengar, det Nej, kan utan vara att på andra sätt, annat ja, som har precis. ett värde. Så att det blir den här energiflowet. Så att energitjuvar, nej, det tror jag inte på, för du väljer själv vem du vill vara med. Du har ett ansvar, om du känner att du inte mår bra med någon, då får du antingen pausa eller får säga så här, vet du vad, jag tycker så här. Är det någonting som du kan jobba med? Är det någonting vi kan rätta till? För jag känner att jag mår inte bra av det här just nu. Nej, jag kan ju bara tillägga. Ja, det var tillägga så här bra praktiskt sätt att göra så här. Om man känner så här att man är kanske en snäll människa, man är spontan, du vet, och vill hjälpa andra. Och så kanske det alltid är en människa som utnyttjar det. Så jag har jättebra tips där också. Det är att lära sig att säga så här att ja, men du, jag hjälper gärna till, men jag vill fundera på detta några dagar. Så då får du ju själv ett sätt för att reflektera. Men känns detta rätt eller? Ja, det är det Ja, här inget som är vidare då. biobesöket. Hur känns det? Vill jag Ja, göra som du sa det innan, här? precis. Ja, Vill du bara och förtydliga det känner, ja, lite? det vill jag. Jag känner att jag verkligen vill det här. Det här känns bra. Då är jag på rätt ställe. Men det är ju så att vi alla har ju olika utveckling. Vi är på olika frekvens och olika energinivåer. Och jag menar, oftast är det så då, vi säger då att jag brukar förklara som att man är på olika radiostationer. Och när man då, vi säger att någon är då, utan att det är någon så här värdering i det, att någon är på P1 eller vad vi kallar kanal 1 och så någon kanal 2 och 3 och så vidare. Så är det så att, vi säger nu att jag är då på kanal 4, för att säga någonting. Jag kan ju förstå vad de på kanal 1 säger och vad de vill, men att det är ganska ansträngande, tar mycket av min kraft. Och så är det väldigt attraktivt att någon som har den här helhetsbilden, att de på kanal 1 vill söka sig till den kanal 5 eller där och vill ha det. För att lyfter ju dem. På samma sätt så kan det också, om jag väljer det, att när jag inte kan hålla mig ljus och klar, så kan det bli påfrestande. Och då händer just det här som du berättar, att man känner sig dränerad. Där har jag ett ansvar. När jag känner så att nej, det här känns inte bra. Utan jag förstår att den här personen, bara som det här, man tänker att när man är sån här klassiker, man är på ett uteställe och så tänker man är nybliven singel och känner att det här är inget kul, om man nu känner så, och så känner man att jag vill hitta en ny partner. Alltså det är liksom tomt runt en, det här med energi. Men om man kommer dit och kanske du har precis träffat någon, du får ta ett exempel, det kan ju vara massa annat också, men det här kan ju många relatera till. Och man känner att man är tillfreds med sig själv, man är glad och man har positiv Jajamensan. energi. Då är de ju liksom på en. Man tänker, var var de här någonstans? Då jag ville. Jajamensan. Ja. Och samma sak så dras de, om jag pratar med energitjuvar, de här, de dras ju till det här positiva.
Och där kan man ju då säga att jag kan hjälpa dig för att jag vill, men också så att jag, och lika finns ju den som kan älta problem hur länge som helst. Och där är också ett ansvar att säga, nu har jag hört dig säga det här i 3 månader, säger du som ett exempel. Och jag ser att du inte är villig att ta en förändring, det är så jag upplever det, utan du vill prata om samma sak hela tiden. Och då är inte jag rätt person. För jag är en lösningsfokuserad person. Jag ser att du kan ta de här stegen och du väljer att inte göra det. Du får ut någonting av att vara i det här diket, att vara ett offer. Och det är ditt val, men jag orkar inte lyssna på det längre för det tar ner min energi. Så jag säger det, då brukar jag säga det att du får fundera i lugn och ro. Jag finns här, jag älskar dig ändå, men just nu känner jag att jag inte orkar för att jag vet inte vad mer jag kan göra för jag orkar inte lyssna på det. Jag behöver ju ta ett ansvar för mig själv. Att tänka på vad jag lyssnar på, vad jag gör, vem jag pratar med. Så att energitjuvar, det anser jag, det är ett val vi har. Om vi känner att vi inte blir glada av någon, för det tycker jag är grundläggande. Och vi känner att det flödar när vi pratar och att det är härligt och vi skrattar och vi mår bra. Och sen kan det vara växelverkande, det betyder inte att man måste vara glad hela tiden. Men att Nej. man drar liksom varandra hela tiden, att det finns en balans. Då är det okej att det ska inte vara så mycket att fixa, men om någon som hela tiden är needy. Och jag behöver här och det är så jobbigt och ingenting löser sig. Och som jag sa, inte ens verkar villig, som jag upplever det, att lösa det. Då är inte den för mig och då behöver jag säga så här, nu tar jag en paus. För min skull. Så och det har vi fått lära oss, det är ego. Ja, så får vi inte göra, utan vi ska tänka på alla andra. Och det här är också jättesvårt. Jag behöver tänka på mig själv. Jag behöver tänka på mig själv för att jag ska kunna vara ett bidrag till någon annan ens. Ja, det är ungefär som du sa där med man sitter i flygplan med maskerna. Va? Det är viktigt att tänka på det också. Och jag tycker så här att du kommer väldigt många så här konkreta råd och de som kanske tittar på det också. Då. Jag vet att det är ett väldigt stort problem, nämligen just det här. Hur ska man hantera sin omgivning? Och det kan ju vara, alltså det kan ju vara i en nära relation med sin fru eller man. Alltså, och sådär, att det inte fungerar och sådär. Men det är väl mer att de får börja kommunicera och kanske stå för det, vad de tycker och tänker. Inte hålla på och sådär att ja, nu får jag anpassa mig här utan Kommunikation, det är otroligt ja. grundläggande. Att titta på varandra. Jag menar, om man tänker många par då som får problem, så kan jag ju se då, när jag studerar dem, att de har slutat titta på varandra. Och titta, som i början, då tar man ju in varandra. Man söker verkligen liksom blicken och man är intresserad, man tar i varandra. Men sen kan det, när den här relationen börjar braka, så blir det så att de bara säger någonting förbigående, så bara går de förbi varandra. Men säg det och titta i den andra ögonen. Den där saken. Det är inte lika enkelt. Möt Nej. varandra. Men det har ju precis vad att göra med det här vi pratar om med nuet. Alltså lever man nu i nuet istället för, jag menar om du ser din partner som sitter mot dig när ni äter middag eller någonting va. Alltså lever nuet, se personen i fråga, man eller hustru liksom, eller det är en sambo eller det kan vara va. Så kommer ju de här känslorna liksom att man, där du lägger bort telefonen, alltså, för jag menar att man, som du säger, då tittar varandra i ögonen, liksom, känner man då kanske att, nej men, jag bara tänker så här, man ska försöka, så känner man att man är i den positionen att det har liksom blivit så här lite dåligt i en relation då. Och så får man ju, då kan man ju se tillbaka, varför blev jag förälskad i den personen från början? Vad var det som gjorde det? Har jag själv personligen försökt förändra den här människan? Och det ska, att jag är lat så vi ska anpassa mig nu liksom bara för att det har blivit vardag då, liksom att man jobbar på den relationen också då. Och jag ser också det var ett bra exempel om man ser liksom de här rubrikerna med skilsmässor och så här ska du göra. Alltså det är ju helt absurt liksom. Då är vi tillbaka till det här negativa vi pratade tidigare då, men allting hör ihop då. Va? Så det, ja, det finns mycket. Vet jag tänker det här med relationer, det tycker jag hjälper till ganska mycket. Jag var tidigare en sån person som tänkte att det ska vara vi resten av livet. Och det kan jag känna så här att det är jättefarligt att lova att vara tillsammans med någon resten av livet. För man vet ju inte, alltså farligt, men alltså för mig själv, det är inte nyttigt för mig själv. Vara med en person där jag inte vet vilken utveckling den kommer att gå, vilket bidrag vi kommer att vara till varandra, det är inte bra för någon. Så idag ser jag på relationer så här, du och jag, vi kommer att vara tillsammans så länge vi är ett bidrag för varandra. Så länge vi känner att vi blir glada, att vi utvecklas tillsammans, vi går framåt och vi har roligt.
Naturligtvis är det ultimata att vi kan leva resten av livet, för det är ju lite omständigt att lära känna en person om igen. Och jag menar, när man har några år liksom bakom sig så är det ju liksom, det är mycket att komma ikapp och försöka förklara vem man är, hur man fungerar. Men det här brukar lösa sig om det är rätt energi, så man kommer tillbaka till det där. Det funkar. Men då tänker jag så här att jag tänker inte att det här ska vara forever, utan som jag sa, utan vi alla människor vi träffar, oavsett vad det är för relation och egentligen allting som händer, det finns en orsak till det. Och det är upp till mig att se vad det är för någonting. Det kan vara för en timme eller för en månad, 3 år, spelar ingen roll. Men allt som händer har en mening. Och så länge jag känner att just nu vill jag vara i den här situationen, jag vill träffa den här personen, jag vill göra det här, då är det för mig. Och sen när den energin tar slut, om vi säger den här relationen, kan ju då, när den tar slut, så finns det en funktion i det också, att då är det meningen att man ska gå isär. Så om jag känner det, så är det hela relationen, och då är det för båda skull man säger tack snälla för den här tiden. Jag älskar dig, jag är så tacksam för det jag lärt mig, det jag varit med om, och jag önskar dig lycka till. Och så skiljs man åt som vänner. No hard feelings, för det betyder att då är det någonting annat som väntar. Det betyder inte att man ska bara ge upp, för det är inte det jag pratar om. Men det man känner när någonting är över. Och det vet jag, och det kan jag bara gå till mig själv, att jag har ju varit i relationer där jag tänker jag ska stanna kvar här av massa olika anledningar, för att jag har lovat. Det är det här jag menar. Jag känner att jag förgör mig själv. Och då pratar jag om gamla Lotta. Och så stannar man kvar alldeles för länge. Man tappar sig själv. Och jag menar, det är inte bra för någon. Har man barn, det är inte bra för barnen, det är inte bra för ens omgivning, det är inte bra för relation. Det finns inget syfte i det, utan istället säger jag så här, vet du vad, jag känner, vi kan inte göra någonting. Det här är på energinivå. Vi är så pass olika nu att vi behöver byta frekvens, vi behöver byta radiostation. Ja. Och du tar en radiostation där du känner att du hämtar in information, där du kan utvecklas, där du hör vad som finns för dig, och jag byter med, och vi säger liksom hej då och ha det så bra. Och den har underlättat otroligt mycket för mig, att man inte fastnar. Åh, varför var det inte så där? Nej, för att det inte skulle vara så. För att det var meningen att jag ska gå vidare. Och det är så lätt att släppa någonting istället för att fastna i det här. Åh, jag önskar att det var så. Ja, men nu var det inte så. Och se att nej, för det skulle komma in någonting annat. Och jag behöver släppa det gamla för att det nya ska komma in. Annars får jag sitta i det här bara om och om igen. Och jag kommer ju inte må bättre av det. Nej, precis. Och det kan man ju basera sig på vänskap, att man träffar nya människor. Och det kan ju vara 15 minuter. Att man så här, en ny vänskap som är 15 minuter eller en vänskap i 3 månader, 1 år eller någonting. Jag vet en jättebra psykolog som jag pratade med för några år sedan. Jätteduktig kille, får inte säga hans namn, han är ganska erkänd. Han berättar just det här, men det är så det funkar, att man träffar en människa ett visst tag och så gör man ett bra avslut och så går man vidare till nästa människa. Och det är ju lite det här också, att då blir det här att man utvecklar ju sig själv. Jag tänker i ett förhållande att hitta inte med andra, så som du sa då, liksom du håller tillbaka, då blir det ingen utveckling. Och det är Det blir jätteviktigt. toxiskt då, det blir ju det. Och det är det man kan känna, att om man har suttit alldeles för länge, som jag sa, vi har också gjort det i relation där jag känner att nej, men det här var inget bidrag för mig, och det var ju naturligtvis inget bidrag för någon annan heller. Så Nej. det är det. Men vi alla har varit där på något sätt, så att, det känner man ju igen då Man liksom. kan relatera till det, ja, och det är så att inte lova saker som du inte vet någonting om, Nej. utan att här och nu så stannar jag hos dig så länge vi har det bra tillsammans. Och det betyder inte att den andra ska göra mig lycklig, för där har vi en till grej. Om Verkligen viktigt. jag letar efter någon som ska bekräfta mig och göra mig lycklig, då är jag ute på djupt vatten. Utan Verkligen. jag ska känna mig trygg och lycklig, men jag ska också känna att jag vi bidrag till varandra. Men det betyder inte att jag står och faller med den här personen. Nej. Men jag har mig själv, och jag vet att så länge jag har mig själv, då kan ingenting rubba mig. För att jag har ju kraften, det är jag som är motorn i mitt liv. Och så blir det så att med en annan person som har ungefär samma frekvens, det gör att vi får en annan dynamik. Och det är ju så spännande. Det Men är det det betyder verkligen. inte att när den försvinner, betyder inte att jag är ingenting.
Utan jag är fortfarande jag. Och där vet jag att det är många känner så, jag är så ensam och allt det här. Är du verkligen ensam? Ja, då har du inte kontakt med dig själv. För du Nej. är inte ensam. För du har ju din källa, din source. Och den har du tappat då. Och då behöver man ju göra ett otroligt inre arbete med sig själv. Och det är helt fantastiskt att göra det. Och Precis. jag pratar ju alltså för egen erfarenhet. Jag har ju själv varit där. Så det här är ju sanna historier. Nej, jag vill precis säga det också, så här, jag har också erfarenhet av det liksom. Ett jobb för att, alltså med mig själv vet, att det är lätt att hamna i den här att man ska gå tillsammans med någon och börja jaga, precis som du sa innan då, börja jaga, va? Så det blir fel, du måste ju börja inifrån dig själv. Va? Och jag menar, jag vet själv personligen här, liksom, den tiden jag levde ensam så där, då gjorde jag ett jobb med mig själv istället. Och jag trivdes, älskar mig själv och det här, och vet att bara, fan vad jobbigt när man skulle träffa någon för att jag inte är klar med mitt, jag menar, det blir nästan så där att tvärtom då istället, va? Och där tänker jag också att den du träffar där då i det fallet, då kommer du inte känna så, utan då känner du att det är ett bidrag om det är rätt. Så därför ska man inte forcera saker. Saker och ting händer när de ska hända, när jag är redo, när jag är i den process jag ska träffa någon. Ja, okej. Och bara för att så här, och valt personlig här igen då, och det är inga problem för mig att säga det, i och med att jag vill vara en ärlig människa. Så, jag menar, ja. Min nuvarande sambo, vi träffades 94, vi har ett barn ihop som är vuxet idag, va? Men vi gick isär. Sen har vi träffats nu igen, liksom sådär, och liksom bondat då, va? Men då har ju hon gjort sin resa, jag har gjort min resa, och nu var det meningen då att vi skulle träffas igen, va? Och så fantastiskt vi har det nu, det är helt... Så det är också, bara tillägga det också, att man kan komma tillbaka till varandra också, va? Absolut, för att Ja. man har sin livsresa och så är det så att man kanske behöver göra vissa saker Ja. själv. Ja. Och det utesluter ju faktiskt inte, som jag sa då tidigare, att man inte gör det sen igen. Nej. Utan det här med känslan, man känner att man vill. Och så länge man vill någonting, det känns bra. Men börjar man tänka liksom en ekonomi, sociala Ja, precis. saker och vad andra tänker och vad andra tycker. Helt ointressant. Vad vill jag? För allt annat löser sig om man är på rätt ställe i hjärtat. För det är därifrån det kommer. När jag har kärlek till mig själv och när jag har kärlek till mig själv, då tillåter jag inte heller att någon till exempel behandlar mig illa. Och det är egentligen det handlar om, det är att jag tillåter att någon behandlar mig illa. Hur ser jag på mig själv om jag är i en relation med någon som inte är snäll? Jag har alltid ett val. Och sen när jag har inte råd, då har jag inte det. Ja, fast då är vi tillbaka där lite som du pratade om jobb och sådär. Det handlar inte om pengar, det handlar om hur vi ser på oss själva, vårt eget värde. Ja, Och precis. det är också i våra relationer. Men vet du, många personer som jag då hade attraherat och attraherats av tidigare, skulle jag inte ens se idag. Och vi pratar om gamla Lotta då, och nu vet jag inte tydligt varför, nu pratar vi inte så mycket om det här med när jag vaknade upp, blev medveten. Så fanns det en gammal Lotta innan augusti, september 2019. Och så den nya Lotta idag. Det är ju helt olika personer. Jag har ju lärt mig massor. Det tillägger det också, de som tittar här nu också, att första avsnittet du la ut där så kommer det fram lite om det du pratar om precis här också då, med nya och gamla lottar där. Så där tänker jag att folk kan kanske känna igen sig också, så att vi behöver inte återupprepa saker och ting, och så menar att Nej. det finns ju, du har redan gjort ett fantastiskt jobb där och lagt ut och så där. Mm. Ja, nej, jag vill prata lite så här konkret också då. För att vi har lite fokus på just det här att vi är ganska överens där, du och jag Lotta, att det är ju inifrån man kan förändra. Ja, och sen vilken väg det går. Och jag menar, som på min kanal då pratar jag mycket om, alltså jag pratar ju om min väg, hur jag har gjort. Från det här uppvaknandet som jag har då i Spanien, där och då blir vegetarian och slutar med alkohol. Det var inte så här att jag ville eller att jag bestämde mig, utan det var så. Och sen har jag då lagt ett pussel till där jag är idag. Och det är så mycket. Så att hade jag, idag är jag vegan, jag har fortfarande inte druckit alkohol, jag äter ekologiskt, jag äter inte socker, jag äter inte gluten. Ja, det är så mycket. Och jag lär mig varje dag, hela tiden. Och det är så spännande. Jag säger inte att man måste göra det här. Nej. Man gör precis som man vill. Men det här har varit min väg. Men hade någon sagt till mig där då, augusti, september 2019, med Lotta, nu ska du bli vegan, nu ska jag göra det. Jag bara,
Eller hur? Nej, det hade varit övermäktigt. Det hade inte gått, utan jag behövde ha min tid att göra. Och nu har det varit en väldigt snabb resa för mig. Men det har gjort också, som jag pratade om, de här kanalerna, att jag känner att jag kommer upp på olika frekvenser. Och det blir så här, för varje frekvens, det är ju så här jag känner det, och enklast att beskriva. Det är ju lite svårt att beskriva de här sakerna, men det är väl närmaste sanningen jag kan komma. Att för varje då steg jag tar, förändring i mitt liv, så kommer jag upp på en annan kanal. Och där finns det ny information som ytterligare är pusselbitar till mitt pussel. Och på den vägen är det. Och då kan någon fråga sig, men när är du klar? Jag vet inte vad klar är för någonting. Jag har inte det. Jag har inte ett mål att bli klar. Utan det är det här igen, att jag vill må så bra som möjligt just nu. Känna in vad jag vill göra just nu. Jag har inget fokus på sen. Jag vet ingenting om sen. Precis som det, om någon hade sagt till mig att jag skulle starta en YouTube-kanal för över ett år sedan. Då hade jag sagt, va? Nej. Varför då? Hur? Alltså det fanns inte. Och sen bara en dag var det där. Och så reagerade jag på det. Ja. Så att det går inte. Jag kan inte tänka så. Och jag förstår att jag inte ska det. I en väldigt stark meditation fick jag ju till mig en gång, jag mediterar ju väldigt mycket, just det här att ja, men det du har precis framför fötterna, jag vill visa, titta ner på dina fötter, där du står, det du har precis framför dig just nu, det ska du deala med. Just nu, hela tiden. Hela tiden tänker, det löser du nu. Du kan ta ett nytt beslut varje sekund. Och jag tänker aldrig att jag har gjort fel. Jag tänker aldrig att jag inte kan. För ett fel, jag tänker på det här, många tänker, åh, jag kan inte det här. Ja, tänker du att du inte kan, då är förutsättningarna väldigt begränsade att lyckas. För det är vårt mindset, det är också otroligt viktigt. Och det kan att tänka fel, många, det är det här med hur vi tänker. Vad tänker jag om mig själv? Tänker jag att jag gjort fel? Nej, jag tänker att allt jag gör är lektioner. Och är det, så här, det är ju som ett dataspel, också ganska konkret tycker jag, att försöka förklara någonting som är ganska komplext. Men tänk ett dataspel, jag spelar absolut inte sånt, men jag vet hur det fungerar, för jag hade barn som gjorde det en gång i tiden. Och tänk att du har olika levels, och så får du en utmaning där. Och du får göra om det här, hoppa ner om och om och göra det här, tills du klarar den. Och då kommer du upp på en annan nivå. Och då blir du rikligt belönad, och så får du ännu högre utmaningar och ännu mer vad det nu är för kraft eller vad det nu är för någonting. Och så kan jag se att livet är. Men jag gjorde inte fel, utan jag behövde bara till slut förstå, okej, jag behöver göra om det här tills jag fattar det. Fattar det precis. Och då går jag vidare. Men jag är ju inte dum, jag gör inte fel, utan jag behövde träna lite mer på det. Nej, men Och så vi är ska det ju. ställa upp Självklart. mot oss själva, känner jag. Ja, nej, men jag tänker också så här att alltså, hålla på och älta, som du sa innan, då. Man kan inte hålla på och älta det som har hänt, utan man ska ta det som en erfarenhet istället. Och det kan ju vara så att man har med känslor, att man kanske har sårat någon. Fine, är det så att det svider så i det, då ta kontakt med den människan då och säg det, jag ber om ursäkt, och så släpper man det sen, va? Man ser framåt och lever i, framförallt i nuet då. Alltså man liksom inte håller på och ältar det. Jag märker väldigt många var så dumt att jag gjorde så här. Men du har redan gjort det. Du kan inte ändra på det. Du har redan gjort det liksom. Och trixet är att inte ens såra någon, utan att och där kan man också liksom att många förgör sig nästan själv, att de är så tillgängliga och till någon annan, men sig själva då. Så när du gör allting från kärlek, och jag tänker att då sårar jag inte någon, utan att det är så här jag känner att jag behöver göra. Jag är ledsen att jag inte kan hjälpa dig, eller jag har inte den möjligheten, eller vilka skäl jag är. Jag är ärlig. Men såra någon medvetet, där kan inte jag ens vara. Jag har ju varit en väldigt arg person. Och jag har ju verkligen, som jag vet, jag kan inte komma ihåg hur det känns, men jag vet att jag har varit en väldigt arg person. Och jag vet att jag har sårat människor i mitt tidigare liv. Och där kan inte jag vara idag. Men jag vet också att det som skadade mig mest var mig själv. Också på kuppen. Och därför behöver jag vara från min sanning, och det är att vara ärlig med alla. Och de vet att när de frågar mig så kommer jag säga som det är. Och många gånger när jag behöver säga något som är otroligt viktigt, när jag har ett budskap till någon, så är det så att det här säger jag verkligen från hjärtat till mig. Det, med kärlek vill jag
ger dig ett råd. För att jag älskar dig och för att jag vill dig väl. Och sen förstår jag om du kanske inte är här och nu att du kan ta emot det. Men då har jag ändå sagt det. Och kanske om de är på rätt plats så kan de känna, ah, ja, men det där det klingar rätt med faktiskt någonting jag själv känner. Att det väcker någonting. För jag tror ju väldigt starkt på att när vi pratar från hjärtat som jag pratar om, och vet inte om alla förstår vad jag menar, men jag förutsätter det. Och att vi är ärliga och vill väl. Då förstår det, för det är vår sanna natur. Vi hör när någon vill oss väl, vi förstår det. Och då kan vi ta emot det. Och det kanske behövs några gånger. Men Nej, att jag tycker... Ja, förlåt. vi förstår sanning och kärlek, det gör vi på grundnivå. Det är så fundamentalt. Ja, det är basal så. Ja, Jag håller med dig precis. så det är liksom, du undrar inte, utan du vet. Vet att du känner att det träffar dig och det är någonting som händer i dig. Och sen om det får processa ett tag, då får det vara så. Ja, nej, men det sagt, det här är alltså jättekul och intressant att lyssna på vad du säger och förmedla så här, för att som jag sa för bara en stund sedan här, att det kanske väcker några i alla fall när vi pratar om det, att just det här att det kommer ifrån, alltså ifrån dig själv, alltså hjärtat. Alla har någon form av intuition också, det är bara att, eller magkänslan, du ska uttrycka sig, alltså alla har det egentligen bara. Ja, men absolut, det Men det är har bara de. att det gäller bara att få att man kommer i harmoni, så kommer den växa och du blir ändå mer så här tryggare i saker och ting. Sen förstår jag kanske de som sitter då nere i skiten och ska uttrycka sig, att den jävla resa de får göra. Va? Men jag tänker så här att börja med att vara ärlig mot dig själv, tänker jag. Och så bygga upp ifrån där. Och jag tänkte på det här lite också, att jag hade ju typ när man var väldigt ung då, hade ju fruktansvärt jobbig uppväxt och så där. Och så fick jag sån där mantra, du vet, att kan alla andra så kan jag. Det var ett mantra som jag körde med det väldigt mycket och det hjälpte ju mig, va. Det spelar ingen roll vad den var, liksom det var mentalt eller om det var något fysiskt eller lära sig någonting eller vad det nu var, va. Kan alla Men du andra så kan jag. kan ju allt du vill. Ja. Det är det som är så häftigt. Alltså Ja. alla vi har en så enorm kraft, men någonstans har vi fått lära oss att vi ska gå i skolan och vi ska skriva på rad och vi ska göra som alla andra. Vi ska inte utveckla det Nej. här. Vi ska bli liksom likformade personer liksom. Och vi ska inte ta för oss. Vi ska inte tänka att vi är någonting. Jag menar, jag är som är uppvuxen i Sverige, liksom, det är mycket det här med jantelagen. Man ska inte tro att man är någonting. Man får inte tala om att man är bra. Alltså, jag kan säga så här. Ibland får jag säga så här, att det här är ödmjukt sagt, men jag vet att jag är bra på det här. Det är Vet klart jag. det är. Det är klart du är, Ja. detta. Och jag älskar människor som berättar vad de är bra på. Jag älskar det, för det är så otroligt viktigt att vi tror på oss själva, för vi har sån enorm kraft. Så allting blir ju precis så som vi vill att det ska bli. Och vi kan ju allting om vi är motiverade till det. Och då kommer det lite till det här med skolan då, som jag pratat mycket om på sista tiden, och bland annat med mina barn. Och just det här att, ja, men jag kan se att det man behöver kunna, det är att läsa och räkna i princip. Ja, i Och princip, ja. resten, det lär man sig om man vill. Jag Ja. tror aldrig att jag inte kan någonting. Alltså jag har lärt mig så mycket saker. Jag har ett så brett område inom saker som jag kan. Och jag kan tänka, wow, att jag gjorde det där. Men det är för att jag var intresserad. Jag ville lära mig det, jag brann för det. Men när jag inte är intresserad, då är det jättesvårt och jättetungt att ta in det. När jag inte förstår vad jag ska ha det till, när jag inte kan praktiskt omvandla det. Nej, jag håller med dig fullständigt där liksom. Så motivationen att förstå vad jag ska det till och förstå att vi är så häftiga. Alltså vi anar inte. Jag vet vilken kraft vi har. Jag vet vad vi kan göra. Och då kan jag se också det här med maten. Hur den gör att den sätter ett lock på det. Jag menar allting från fluor till aluminium till växtgifter, e-ämnen, socker. Alltså jag kan hålla på med alkohol. Alltså jag kan säga att alkohol är en av världens farligaste droger. Ja. Och det har jag gjort ett program om då, där jag berättar att jag har levt med en nykter alkoholist. Och nu ska inte jag prata så mycket om den, för då, jag vet att energi attraherar, så då Ja. kanske den hör av sig, och det vill jag inte. Den Nej, personen. precis, jag förstår det Men precis, menar jag menar, så jag vet vad jag har upplevt. Och jag väl. vet, och sen om många tycker att det här är jättetrevligt och jättehärligt, ja, då får de tycka det.
Men jag tänker att det stänger ner oss och vi behöver öppna upp och se vår egen power. Vi behöver inte skaffa den och känna att vi blir modiga om vi tar ett glas vin. Nej. Vi är modiga ändå, för att det är precis, i min värld är det precis tvärtom. Vi blir nedstängda. Jag tänker lite där vi pratar om alkoholen där, att det är ganska intressant det där, för jag tänker så här att jag har ju, alltså, det har ju säkert också sett otaliga gånger när man var på någon fest eller vet du det, vid arbetet eller även personer runt omkring det, liksom hur de vet till slut, vad fy fan vad du är bra, säger de va, när de har druckit då va. Då tänker man så här, varför kan du inte vara sån hela tiden då? Alltså, vad är det som gör att du måste dra i dig då massa öl eller vin och sprit eller vad det nu är va? Hon blir sig själva. Ja, just det. Vi är så själva. Ja. Nej, men det är liksom det jag vill komma till också, eller det du säger där också, och som jag vill komma till också, det här att våga tro på dig själv som människa, alltså tro på det. Stärk dig, och jag menar, jag tänker så här lite att de som lyssnar på det här, kanske är vissa då som känner att vi kan bidra med eller hjälpa till, och som sagt, vi är ju inga, vi förmanar ju inte eller kommer med någonting, utan vi pratar om dina erfarenheter och kunskap, jag pratar om min erfarenhet och kunskap. Men jag tänker så här, om vi är tillbaka till det här med kärlek till andra, att vi sprider goda energier, positivitet och så där. Jag älskar ju andra människor, så det finns inte så att jag tycker någon är någon sämre än någonting annat. Jag känner den som vill hjälpa mig, det spelar ingen roll vem det är, hur de har behandlat mig, vad de har tyckt om mig. Jag förstår ju liksom att om de behöver mig, jag finns där. Om jag känner att jag kan vara ett bidrag på ett bra sätt. Jag tänker också så här, jag vet ju själv personligen hur jag funkar. Jag ser ju alltid människan bakom, individen bakom. Så det spelar ingen roll om du är svart eller mörk eller vit eller vad du heter. Alltså jag är skitdålig på namn alltså. Du vet, jag kommer inte ihåg vad den heter, för jag ser personen, förstår du vad jag menar? Vilket är mitt lilla problem i vardagen ibland va. När jag kollar på telefonboken och någon ringer, vem fasen är det liksom, du vet? Så jag brukar ha så här mer, hitta på lite det här namn, du vet. Typ han bor där eller någonting, eller det är han som är snickaren eller vad det kan vara. Nej, va? Ja, för jag har lite humor också. Nej, men och det jag menar att vi måste ju till en förändring som börjar inne på oss själva då. Och inte hålla på och lägga kanske värderingar på folk, att om han är sån eller den är så, eller utan att man alltså alla får ju ha åsikter. Jag är ganska trött på det ordet åsikter också. Vad har du för åsikt om det? Jag vet ibland så säger jag så här, men jag har ingen åsikt om det, för jag har inte insatt i det ämnet, säger jag till exempel. Och då blir det nästan så här, va? Du måste ju ha en åsikt, säger de i alla fall då. Måste du? Ja, precis. Det måste du. Ja. Ja. Och det är ju det här då som vi pratade om här innan, liksom hur media och mindkontrollen funkar, och även staten och givetvis hur de håller på hela tiden och flyttar fram sina positioner. Och jag menar, alltså i min värld så behövs inte polis till exempel. Det behövs inte någon som ska bestämma vad jag ska göra. Och kanske jag har det lite extra i mig då, va? Man vet, alltså jag avskyr det här att de ska, jag behöver inte ha någon som talar om för mig vad jag ska göra. Men sen är det också att jag förstår ju då människor då som hamnat i det här ekorrhjulet, liksom, du vet, de kanske sitter där med massa lån, som är tvungna att jobba, vet, och så sitter de i bilkö till jobbet och så ska hämta sina barn på dagis som blir indoktrinerade av den nya propagandan där och så vidare va. Och så är det lätt att bara känna, nej, jag skiter i det här, och så kollar de då på något underhållsprogram på kvällen eller nyheterna, precis. Och så super de till det då på helgen för att komma undan ifrån sig själva för stunden. Va? Och så har de ångest på söndag eftermiddag, för shit, varför sa jag så, eller varför gjorde jag så på fyllan? Va? Alltså det blir ju sånt där. Det jag menar här är att det går ju att förändra. Va? Vill du inte ha sånt liv så kan du förändra dig. Och då är det återigen. Jag vill bara förstå hur man gör det. Och känna att man, och allting där handlar ju precis om att man vill. Du kan aldrig hjälpa någon att göra en förändring om den inte själv har en egen Nej. önskan om det. Och där blir det här att presentera olika saker. Och det här blir, som du säger, att jag menar, det kan ju, och som jag också jag säger, det här med maten, vad vi tar in, vad vi pratar, vad vi tänker, allting. Och jag menar, som jag säger, jag har ju verkligen varit den personen. Jag brukar tänka det att om jag kunde bli fixad, om man säger så, då kan vem som helst, verkligen. Och jag hade ingen aning om att det här
att det var på det här sättet. Jag visste inte hur det var att må på det här sättet. Att vända sina tankar, att vara positiv, att förstå hur powerful jag är. Hur häftig jag är och att jag verkligen kan göra precis vad jag vill. Jag har mitt eget universum. I mitt universum får jag göra precis vad jag vill så länge jag gör det från kärlek. Om alla människorna var på det sättet, då blir det precis som du sa, då behövs det inga poliser, det behövs inget, ingenting. Nej. Utan då utgår vi från den här grundkänslan, det viktigaste vi har, det är kärlek. För jag kan ju se människor då som säger saker till mig i syfte att jag förstår att de talar ifrån sitt perspektiv, och det kan ju inte se så snällt ut, de utesluter mig och de skriver hat och sådär. Och jag förstår ju att de kan ju inte bättre och vet inte bättre. Nej. Då känner jag att jag skickar kärlek till dem och hoppas att de en dag ska hitta sig själva. För det finns ingen anledning att tycka illa om varandra. Det finns ingen anledning att göra taskiga saker mot varandra. Utan jag förstår att de kan inte bättre. Jag blir inte någonting. Jag kan inte ens bli arg idag. Utan jag tänker, ja, så där gör den. Ja, så där kan man göra. Och sen så kan jag välja att vara det eller inte. Och jag väljer att gå därifrån. Och jag kan säga att om du beter på det här sättet, då kommer jag gå. Jag tänker inte stå. Jag tänker inte lyssna på det här. För det här känns inte som att du vill mig väl. Och du kan inte bättre. Jag förstår det. Jag hoppas att du kommer till insikt, för den personen som beter sig på det sättet vet jag dessutom också mår sämst. Ja, det här har varit jätteintressant att samtala. Det är jättekul. Ja. Så det är så härligt att prata med någon som man känner tänker likadant. Det blir ju så härlig energi i samtalet. Man mottagare. Det är bara att säga att det är ömsesidigt. Och vi kommer att garanterat återkomma här med fler inslag här, så att ja, jag vill tacka så mycket, Lotta. Tack så mycket själv. Så hörs vi nästa gång antagligen. Ja, det gör vi. Ja.